is a laser. A high-intensity light beam produced by a coil of magnets wrapped around a glass tube. This light source is quite versatile and can be used in a variety of fields, from medicine to industry. Laser light can even help people see things they normally can't find. The sheriff of a county in the southern United States explains. The laser allows us to scan large areas for fingerprints in a non-destructive, clean manner. It allows us to pick up fingerprints that could not be raised by conventional means. We have lifted fingerprints from human skin, for instance, which is something which is not normally possible. We can lift them from substances such as galvanized surfaces, certain plastics and papers, where they might not otherwise be able to be processed. Police are always looking for better tools to help fight crime. In some American cities, crime is growing at a rapid rate. This is due to population and economic factors. But the police are starting to turn the tide on criminals through new developments in high technology. For example, investigators use the laser to scan crime scenes. They wear specialized goggles which allow them to see fingerprints where traditional dusting methods might not have worked. We're in the business of not only making arrests, but making convictions in court, and that has to be done with hard, unique evidence. Even a personal identification of a criminal can be questioned, but a fingerprint is truly unique. And if we can gather that fingerprint and link it to the defendant, we're going to win the case. The laser works better than dusting because fingerprints are a combination of water and body acids. After a period of time, the water evaporates and there's nothing left for dust to adhere to. But the laser technology makes acids glow. A video camera then records the image of the print. If the tape is accidentally erased, crime technicians have the ability to retrieve the print, even after long time periods. The laser is now an important tool for major investigations, and police are finding it has the ability to help gather other kinds of evidence as well. I think its applications are potentially limitless. We have learned through utilization of it here locally that it's wonderful for document identification. If you have an altered or forged document that has two kinds of ink, it'll show the difference where a naked eye wouldn't pick up a difference in color whatsoever. The laser will show it immediately in many cases. If you have a person who's been kidnapped, for instance, and a strand of human hair can be found in the vehicle that you suspect she was transported in or he was transported in, this laser will cause that strand of hair to brightly show up on the screen, and you can find it with, I think, certainty, and you can find it speedily. You can process a lot of vehicles in a hurry with it. The laser has only been in use a short while, and already detectives say this new tool has helped them solve several murder cases. I think that we're going to see more and more law enforcement agencies throughout the United States using crime detection lasers. We've been lucky enough to have some help here as in an area that has the leading edge of laser technology locally. But I think that as we have successes and other agencies have successes, it's going to become a standard tool. And that's one way we can get crime down. Ny laserteknik har alltså ersatt sexskjutarna. Nu isteknik i Sovjet. Rysk utryckningspersonal ska nämligen få ett kylskåp om kroppen. I Ukraina har man konstruerat en skyddsdräkt som brandmän, räddningspersonal i gruvor, ugnsreparatörer och andra ska kunna ge sig in i heta zoner med. Den ska ha isbehållare och klara 150 grader med sitt inbyggda vattenkylningssystem. Vattnet cirkulerar med hjälp av en pump i skosulan. Ett par steg eller att flytta kroppstyngden från ena till andra foten räcker för att hålla igång cirkulationen. 5 kilo is garanterar kylning i 40 minuter vid 150 grader. Dräkten stänger också ute förgiftad luft. I rusningstrafik, och det är det ju nästan jämnt, är biltrafiken i Paris närmast vansinnig. En plan utarbetad av ett företag i Marseille kanske kan få Paris att bli föregångare bland mångmiljonstäderna. Projektet omfattar 50 kilometer biltunnlar mellan 30 och 70 meter under den nuvarande tunnelbanan och vattenavloppssystemen. En ringled skulle gå fram i 3 filer och i 2 plan. Ringtunneln skulle matas via 5 tillfarter
också de i två plan. Medelhastigheten skulle bli 60 km i timman. Idag gäller 15 km i timman som medelfart vid rusningstid. Sådana här oljeborrplattformar med hundratals arbetare ombord kan vara helt omoderna en bit in på 2000-talet. I Frankrike sitter nämligen 50 forskare och utvecklar ett projekt som ska leda fram till en helt obemannad oljeborrplattform. Man kan på det sättet minska kostnaderna, men också säkerhetsaspekterna är intressanta i sammanhanget. Inte minst med bakgrund av de svåra olyckor som har inträffat. Plattformen ska styras via satellit från land och ombord ska personal bara finnas vid en årlig översyn. Så höghastighetskameran, en sensation i 30-talets början. Det här är en kamera som tar 3000 bilder per sekund, en något snabbare bildföljd än den vanliga filmkamerans 24 bilder. Pass på nu, vi slår sönder en glödlampa. Hejsan, samma i närbild. Nu i ultrarapid takt, en utstuderad pina för varje husmor som har glaskrosserska i köket. En blinkning med samma bildhastighet. Vad säger damerna om den ögonflörten? Kranen droppar. Det brukar vara enerverande, men här är dropparna ovanligt väluppfostrade. En tändsticka. Och nu förevigad med specialkameran. Ingen brådska. Lugnt och sansat. Om elden alltid spred sig så sakta, så kunde faktiskt brandkåren åka i rullstol till eldsvådorna. Det är fest. Vällukterna höjer välbefinnandet. Men guldkanten på måltiden är behagliga smaker på mat och dryck. Det är inte särskilt svårt att komma ihåg de gånger när sjukdomar har blockerat den lukt som höjer vår smakupplevelse. Människan har i årtusenden förgyllt sin mat med salt, honung, frukter och örter. Det utkämpades krig om salt och exotiska kryddor och viktiga handelsvägar öppnades för att säkra exporten. I mitten av 1800-talet föddes en ny industri, Harman und Reimer, söder om Hannover i Västtyskland. Ich habe hier die Patenturkunde, die der Gründer unseres Unternehmens, Herr Dr. Wilhelm Harman, vom Kaiserlichen Patentamt in Berlin für seine Erfindung der Vanillinsynthese bekommen hat. Ihm war es also erstmals gelungen, das Vanillin künstlich herzustellen und er hat damit eine ganz neue Industrie aus der Taufe gehoben. Men det är naturens eget skafferi som står för de flesta välsmakerna. Färska jordgubbar eller frysta som här blir fruktsaft, koncentrat, fruktpulver eller extrakt. Men aromens teknologer strävar också efter att på konstgjord väg imitera naturens produkter och göra det ekonomiskt möjligt att framställa smaker som inte längre är möjliga att få fram i tillräckliga mängder ur naturkällorna. Brasiliens urskogar. Man hugger ner jätteträd för att kunna starta pepparmyntsplantager. Den plantan är mycket näringskrävande och efter 4-5 år måste ny och orörd urskog avverkas och delvis brännas. Men idag täcker brasiliansk mentol bara cirka 40% av världsbehovet. Urskogarna kan sparas i större utsträckning. På syntetisk väg har forskarna lyckats framställa ersättningar. Dels vad man kallar naturidentisk mentol och dels helt syntetisk. Naturidentisk, då har man delat upp den naturliga smaken i alla beståndsdelar och från det komponerat ersättningen. Och det här mentol har en huvudroll i aromindustrin, ett laboratorium för munhygieniska produkter. Men det är inte alltid som önskemålet är att tandkräm ska ha just mentolsmak. Det här är en hög med nästan uteslutande svenska tandkrämer. Men på ett sånt här stort företag som det här så får man naturligtvis ibland speciella önskemål ifrån olika länder. Det här är en japansk tandkräm som innehåller kol
och därför är tandkrämen svart. Men det är faktiskt tradition i Japan att man använder kol som slipmedel. Sen finns det ett kanske ännu mer utpräglat exempel. En tandkräm som innehåller nikotin. Den är också svart och det påstås att den smakar både starkt och delikat, så står det i varje fall på förpackningen. Den tandkrämen lär ha medicinska effekter, för när den hamnar mellan tänderna så ökar blodgenomströmningen. Och den här tandkrämen säljs i Indien. I provköket komponerar man en ny tomatsås. Det kanske blir nästa storsäljare ur speceriaffärens frys. Alla fakta registreras också noga och sparas på data. Kanske är det småkakor för den engelska marknaden, eller spanska, kanske italienska. Därför har man naturligtvis också registrerat de många hundra bestämmelser som finns för mat i olika länder. Ett drömjobb för knattar, godisavsmakare och kompositörer av nya färgglada frestelser. Mer än 600 olika smakprodukter finns i produktion i Holzminden-fabriken. Och de mest efterfrågade görs i kvantiteter på över 1000 ton årligen. Och där lämnar vi fabriken i Holzminden i Västtyskland som med sina lukter och smaker sätter guldkant på tillvaron. Och beger oss österut till Indien och vardagsnära problem som handlar om överlevnad. Det oändliga sökandet efter bränsle för matlagning är en del av vardagen i Indien. Kvinnor och barn åker iväg på morgonen och återvänder på kvällen med pinnar och kvistar. Att köpa ved från köpmän i stan blir ganska dyrt och därför fortsätter utarmningen av Indiens skogar. Trots att det är illegalt. Nästan vart man vänder sig ser man folk som håller på att hugga ner träd. Det här övergreppet på skogarna orsakar stora problem för Indien. Det leder till att landet blir kargt och för salthaltigt och till dåliga skördar och en förändring i klimatet. Utnyttjandet av en värdefull resurs som kommer från landets många kor och bufflar blir allt större. India's sacred cows could almost be said to run the country. They don't produce a lot of milk by Western standards and they're seldom killed for meat. But they do produce a lot of dung. 300 million livestock produce a staggering billion tons of dung annually. Now, when it's dried, that dung can be used as a combustible fuel called gobar. But when it is burnt, India's pasture land is robbed of vital nutrients. Gödseln som annars skulle berika marken tas om hand nästan i samma ögonblick som den når marken. Senare plattas den till och torkas. Goba finns överallt. Det verkar till och med som om det skulle växa på trä. Men vad annars kan man göra? Det kommer inte att finnas någon elektricitet i 50% av de här byarna till långt in i nästa århundrade. Dessutom är diesel och fotogen allt för dyrt. Att laga mat på de gamla chillaspisarna är inte heller helt problemfritt. De brinner med en kvävande rök som orsakar lung- och ögonsjukdomar. Men under det senaste årtiondet har man kommit med en bra lösning på de här problemen i Indien. Ångkokare för biogas som framställer metangas från mängder av kospillning. Dessutom producerar de en kväverik gödsel som kan gå tillbaka ner i jorden igen. Det ser lite otäckt ut och låter inte heller så trevligt, men fördelarna är många. Det här är en liten by i södra Indien. 80% av Indiens landsbygdsbefolkning bor i just sådana trevliga småbyar. Det är också platsen för en av 600 000 biogasångkokare som med den indiska statens hjälp har installerats under det senaste årtiondet. This farmer's got three cows, which is just enough to run his biogas digester efficiently, but it's also just enough for him to qualify for a government subsidy. So let's go and have a look. Hello, Thunder Agent.
Hello, I'm Chris from Australia. Yes, yes. You have a very beautiful village here. Yes, yes. Raja, en kokosnötsodlare, visade sig vara en duktig och arbetsam medarbetare i det här projektet. Han har haft en biogaskokare i nästan 2 år nu och är mycket stolt över den. Och medan andra kvinnor i byn måste ut och söka ved kan Radjas hustru och gifta dotter stanna hemma. De kan använda mer tid för sina barn och mer tid till att sätta lite mera piff på matlagningen. Metangasen brinner rent med en het blå flamma och förutsatt att kokaren matas hela tiden med biogas räcker trycket gott och väl för matlagning. Livet i Radjas hus är mycket civiliserat och medan några härliga dofter från frukosten fyller luften i köket känner både Radja och hans dotter sig mycket nöjda med att ha investerat sina pengar i kokaren. What are you cooking? Cooking it, Liz. Idli. Idli. Oh, it smells delicious. Oh, yes. Is your daughter happy with using biogas? Thank you. Thank you. Well, my Tamil's a little bit rusty, but there's no denying that this tastes excellent. Yeah, idlis are a mixture of poached rice and local spices like tamarind and chilies in a paste of coconut. And in the old days, before biogas, making something like this would have been a major operation for them. Can I have a bit more? Biogaskokare är ganska enkla att bygga och sköta. Den yttre tegelväggen innesluter en plåtbehållare eller trumma som flyter på gasen som bildas under den. Allt eftersom spinningen bryts ner av en bakteriekultur bildas en gas som lyfter behållaren. Gas tappas genom en kran när så behövs. Gobar gas is very flexible. It can be used for cooking, but it can also be used to run combination diesel Gobar gas engines that could be used for farm equipment, for pumps to bring up water, and also to run generators so that these villages could be electrified. Över hela Indien gör staten allt den kan för att uppmuntra användningen av kokare. Man hoppas också att större samhällen kommer att bygga gemensamma kokare som även skulle vara till fördel för fattiga indier som inte äger någon jord. Potentialen är ganska stor. 35 miljoner ton importerade oljeprodukter kunde sparas in. För närvarande en stor börda på Indiens ekonomi. Och dessutom skulle man stoppa skövlingen av Indiens skogar. Och den skövlingen innebär ju att katastrofer får en mycket större omfattning än tidigare. Det kan väl knappast ha förbigått någon att Australien har firat 200-årsjubileum. Australiensiska riksbanken har firat det med att ge ut en 10-dollarsedel. Och den hoppas de förstås ska bestå de närmaste 200 åren. Men redan i början av 80-talet kom den engelska ön Isle of Man med en sån här plastsedel. Den är tvättäkta. Och den är också svår att förfalska. Det är lite skillnad mot de svenska 10-kronorssedlar som vi har tvättat i vittvätt. De är absolut inte tvättäkta. Bleknaden tyder alldeles klart på det. Men all ny teknik är inte bara frid och fröjd. I USA har grävmaskinsägarna börjat oroa sig för vad som kan hända om man kapar en av de nya fiberoptikkablarna. Ett företag har räknat ut att ett 12-timmars stopp kan dra iväg till en kostnad av närmare 15 miljoner kronor. Det bästa exemplet i Europa på att den här tekniken snart kommer att helt radera ut de gamla kablarna är Västtyskland. Ett långväga telefonsamtal via en fiberoptisk kabel är en vardagshändelse numera. Årligen läggs 2 miljoner kilometer kabel ner. Innan årets slut beräknar man att det bara i USA finns 160 000 kilometer. Hela Sveriges längd 100 gånger. Nästa år har Västtyskland bundit samman 29 städer med 800 000 kilometer kabel. Det är hela Sveriges längd 500 gånger.
Men det största arbetet återstår, att koppla ihop de lokala telefonnäten ända till hemmen och kontoren. 100 miljoner kilometer kabel bara i Västtyskland. Det är hela Sveriges längd mer än 60 000 gånger. Berlin har världens mest utbyggda lokala fibernät och omfattande försök har pågått sedan 1986. Digital teknologi installerades samtidigt. Digitala växlar för alla samtal. Fram till ungefär år 2020 ska alla västtyska telefonnät ha bytts ut. 200 000 mil fiberkabel ska läggas ner årligen. Tillverkarna arbetar för högtryck och konstruerar nya produktionslinjer för fiberkabel. I Neustadt i Västtyskland samarbetar Siemens och Corning Glass, som har en tredjedel av världsmarknaden, i en fabrik som har varit igång i 3 år. Fabriken tillverkar 2000 kilometer kabel årligen, men produktionen ska ökas till 1 miljon kilometer. Den här produktionen kräver absolut rent material och sofistikerade tekniska installationer, allt datastyrt. Tillverkningsprocessen börjar med att basmaterialet, kiseldioxid, avdunstas på ett stångformat substrat. Den porösa mjölkvita substansen smälts sedan fast på en glascylinder vid temperaturer på över 1000 grader Celsius. Cylinderns kärna eller innersta del är optiskt sett tätare än den yttre beläggningen. På så sätt kan ljussignalerna transporteras inuti glascylindern. Vid själva fibertillverkningen placeras sedan materialet i en utdragningsugn längst upp i ett 20 meter högt torn. Från den upphettade glasmassan drar man sedan ut en glasfiberlina. Linans styrka avgörs genom datastyrning av smälttemperaturen och utdragningshastigheten ner till en tusendel av en millimeter i exakthet. Kontrollavdelningen gör många olika prov av fibern när den är färdigtillverkad för att kunna transportera ljussignalerna 50 kilometer utan att behöva använda en förstärkare måste fiberna vara mycket ljusgenomsläppliga. I jämförelse skulle en 50 kilometer lång cylinder tillverkad av vanligt fönsterglas vara lika ogenomtränglig som en vägg. Optiska vågledare är ett annat sätt att beskriva optiska fibrer. De har en diameter på en tiondel av en millimeter. Fiberns kärna har en diameter på en tusendels millimeter och ändå kan den överföra tusentals telefonsamtal samtidigt. Ett modernt överföringssystem tar 1,5 sekund för att överföra innehållet i en telefonkatalog. Optiska fibrer genomgår i stort sett samma behandling som kopparkablar i traditionella telefonledningar. Efter flera beläggningar tjänar de som vågledare med en mycket hög prestanda. Trots att den färdiga kabeln har en mycket större överföringskapacitet väger den ändå bara en bråkdel av motsvarigheten i koppar. 1 kilo fiber ersätter 1000 kilo koppar. Den färdiga produkten utsätts också för många prov, inklusive högspänningstester för att avgöra dess känslighet för elektromagnetiska störningar. Enligt nuvarande beräkningar kommer marknaden för optiska fiberkablar att tiodubblas från 90-talet och framåt,
förutsatt att det går att utveckla billigare mottagar- och sändarenheter. Men ännu återstår att besluta om internationella standardiseringsavtal för tv-mottagning genom optiska fibrer, som förhoppningsvis kommer att göra det möjligt att sända fler tv-kanaler och föra över högupplösningstv, det vill säga tv med betydligt skarpare bilder än idag. För mer än 50 år sedan, 1937, då var den gamla kabeln en revolution. Här läggs den ner på sträckan mellan Sprängsviken i Ångermanland och Umeå. Rikstelefonkabeln betyder snabba förbindelser till kungliga huvudstaden. Nästa Sigma, elproblem i väldiga Sovjet. Under isen inför marsfärd. Svensk flygelit möts. Sigma nästa söndag.